Hej och välkommen till en ny video. Och ja, det är jättemånga grejer. Jag har en ny YouTube-kanal därför det gick inte att logga in. Jag är jätteglad nu för att det. Jag har min gamla YouTube-kanal. Och ja, och nu filmar jag på mobil. Och jag har kamera. Och jag har selfie-stick så att jag filmar. Och gå gärna in på min andra YouTube-kanal. Och jag heter också Kalle 112. Fast det är en annan kanalbild. Det är jag. Så gå gärna in och prenumerera och kolla videosarna. Jag fattar inte att jag hör tillbaka. Men ja. Om ni vill att. Skriv vad ni vill att jag ska göra på den här. Så kan jag också göra det här och på den andra. Och tack för att ni kollade och allt. Hej då.